Vi hälsar varandra till gudstjänst idag på första söndagen i fastan. Och temat för dagens predikan är prövningens stund. Välkommen till alla som är här, och det är inte så många idag. Och till alla er som följer vår gudstjänst via radion eller via televisionssändningen. Idag följer vi första årgångens textläsningar, och det finns på sidan 1354 i psalmboken. Kollekten idag är en stiftskollekt, och den tillfaller Karlstads kyrkliga stadsmission. Och man kan lämpligen swisha kollekten till ett nummer som ni kommer att se senare under gudstjänsten. Idag predikar Anne-Mette Buhl Skovsted, som är präst här i domkyrkan, och vidare medverkar Lasse Söderberg, som är diakon, och tjänstgörande kyrkvärdar idag är Margareta och Carl Gustav Strid. Och kyrkklockorna har redan börjat ljuda, och medan vi lyssnar till dem så låt oss be inför gudstjänsten. Gud, vi samlas i ditt namn och vi ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Som ordförande för Karlstads kyrkas stadsmission så känns det extra fint att kollekten idag tillfaller denna verksamhet. Och så här skriver Marie Björklind, verksamhetschef. Karlstads kyrkliga stadsmission är en fristående ideell förening som vilar på Svenska kyrkans kristna grund. Föreningen vänder sig till människor som lever i ett utanförskap i samhället och det som riskerar att hamna i ett. Människor som besöker verksamheten är allt från aktiva brukare av droger till pensionärer, både män och kvinnor. Det som är gemensamt är ensamhet och ekonomisk utsatthet. Verksamheten drivs med ett café som bas 7 dagar i veckan, där det personliga mötet och det lagade maten står i centrum. En vanlig vecka lagar vi i snitt 400 luncher, då vi i dagsläget har 70-90 besökare under varje vardag och 25-35 besökare dagligen på helgen. Vi jobbar ut efter learning by doing och empowerment, som är ett begrepp som står i centrum. Vi jobbar med att ta tillvara på våra besökares egna erfarenhet, och tillsammans har vi skapat en speciell anda, stadsmissionen andan. Vi är mycket tacksamma för denna kollekt som kommer att bidra till att vi kan genomföra olika aktiviteter under året, såsom må bra veckor, temafester, kvinnogrupper, mansgrupper, utflykter och andra aktiviteter som sätter guldkant på våra besökares liv. Tillsammans gör vi skillnad. Marie Björklind, verksamhetschef på Karlstads kyrkliga stadsmission. Och nu sjunger vi psalm 135. Psalm 135. Thank you.
Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Ja, låt oss varmt välkomna varandra till denna första söndagen i fastetid, där temat är prövningens stund. Fast egentligen skulle jag hellre ha velat att ni var här igår, när jag fick döpa två små bebisar som både var av den där glada bebissorten som bara skrattade hela tiden. För om ni hade sett glada bebisar och även syskon så här höga som gick från att vara så där små blyga människor som inte vågar någonting till att bli duktiga och hjälpa prästen. Och därifrån till att inte kunna sitta still och springa runt i små cirklar. Då hade ni skrattat oavsett hur det hade känts i övrigt i livet just nu. Och om ni sen hade fått se hur brudparet såg på varandra, då hade ni, oavsett om ni är djupt deprimerade just nu, känt i alla fall en liten glimt av hopp för mänskligheten. För kärleken finns kvar och livet och glädjen. Men det var inte det jag skulle prata om. Jag ska prata om geten. Eller jag tänkte lyfta fram en genialisk illustration av frestelse som vår domkyrkopedagog har gjort borta vid de bibliska bilderna. Jag funderar inför veckan, undrar hur hon ska gestalta att Jesus frestas av djävulen. Ska det liksom bli någon sådär med hån, eller ska det bli någon ängel, eller vad ska det bli? Eller fegar hon ut och låter bli att ha någon figur som ska symbolisera djävulen alls? Hon valde den här söta lilla geten. En ovanligt ofarlig liten get. Den luktar inte en get, kan jag intyga. Och det är väl precis så det ofta är med frestelser. De ser rätt ofarliga ut. Men det kan finnas orsak att akta sig ändå. Vi ska nu sjunga vårt Kyrie. Herre, du blev vår broder, du känner vår nöd. Du bar den på ditt kors, ge oss din frälsning. Herre, var manlig. Kristus, du är den levande Herre. Du är hos oss efter ditt löfte, bevara oss i din närhet.
ser mot din tillkommelse dag. Du vår Herre kom. Herre förbarma dig. Vi ska nu få lyssna till dagens gammeltestamentliga läsning. Och den gammaltestamentliga läsningen, den är hämtad ifrån den första Moseboken. Och den är från en viktig del i första Mosebok. För att där är ett antal kapitel som handlar om hur Herren sluter förbund med Abraham och ger löften om Abrahams tillkommande säd. Och vi läser ifrån första Mosebokens 16:e kapitel, de 13 första verserna. Abrahams hustru Sarai hade inte fött honom några barn. Hon hade en egyptisk slavflicka som hette Hagar. Och en dag sade Sarai till Abraham: Herren har gjort mig ofruktsam. Gå till min slavflicka. Kanske kan jag få barn genom henne. Abraham samtyckte, och så tog Sarai, Abrahams hustru, sin egyptiska slavflicka Hagar och gav henne åt sin man. Abraham hade då bott 10 år i Kanaan. Abraham låg med Hagar och hon blev havande. Men när hon märkte att hon väntade barn började hon se ner på sin matmor. Då sade Sarai till Abraham: Denna skymf är ditt fel. Jag lade själv min slavflicka i din famn, men när hon märkte att hon väntade barn började hon se ner på mig. Herren må döma mellan mig och dig. Abraham svarade Sarai: Du bestämmer själv över din slavflicka. Gör vad du vill med henne. Sarai bestraffade henne, men då rymde hon. Herrens ängel fann henne vid en källa i öknen, källan på vägen till Shot. Hagar, sade han, Sarai slavflicka, varifrån kommer du och vart är du på väg? Hon svarade: Jag har rymt från min matmor, Sarai. Då sade han till henne: Vänd tillbaka till din matmor och underkasta dig henne. Och Herrens ängel sade: Jag ska göra dina ättlingar mycket talrika, så talrika att ingen kan räkna dem. Herrens ängel sade till henne: Du är havande och ska föda en son, och du ska ge honom namnet Ismael, ty Herren har hört din klagan. Mer vildåsna än människa ska han vara. Han ska slåss mot alla och alla mot honom. Öster om alla sina bröder ska han bo. Hagar gav Herren som hade talat till henne ett namn: Du är seendets Gud. Ty hon tänkte: Har jag verkligen sett Gud och förblivit vid liv? Så lyder skriftens ord: Gud, vi tackar dig.
Ett övergripande tema i Hebreerbrevet är Jesus som överste präst. Överste prästen var den enda som kunde frambära offer för att sona hela folkets synder. Och Jesus gav sig själv som det slutgiltiga offret som sonade alla människors synder. Vi läser från Hebreerbrevets 4:e kapitel, verserna 14-16. När vi nu har en mäktig överste präst som har stigit upp genom himlarna, Jesus Guds son, låt oss då hålla fast vid vår bekännelse. Vi har inte en överste präst som är oförmögen att känna med oss i våra svagheter, utan en som har prövats på alla sätt och varit som vi, men utan synd. Låt oss därför frimodigt träda fram till nådens tron för att få förbarmande och nåd i den stund då vi behöver hjälp. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Och nu så sjunger vi psalm 267. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat från Matteus evangeliet 4:e kapitlet vers 1-11. Jesus fördes av anden ut i öknen för att sättas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren och sade till honom: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade: det står skrivet, människan ska inte leva bara av bröd, utan av varje ord som utgår ur Guds mun.
Sedan tog djävulen honom med sig till den heliga staden och ställde honom högst upp på tempelmuren och sade: om du är Guds son, så kasta dig ner. Det står ju skrivet: han ska befalla sina änglar och de ska bära dig på sina händer så att du inte stöter foten mot någon sten. Jesus sa till honom: det står också skrivet: du ska inte sätta Herren din Gud på prov. Nu tog djävulen honom med sig upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och deras härlighet och sade: allt detta ska jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sade Jesus till honom: gå din väg, Satan. Det står ju skrivet: Herren din Gud ska du tillbe och endast honom ska du dyrka. Då lät djävulen honom vara och änglar kom fram och betjänade honom. Så lyder dagens heliga evangelium. Lovad vare du, Kristus. En riktigt svidande orättvisa. Att bli utsatt för ett sånt svek. Att det känns som om mattan dragits bort under ens fötter. Och världen plötsligt har blivit en skrämmande och oförutsägbar plats. Slavflickan Hagar utsätts. Sattes för en sån orättvisa när Sara är med Abrahams goda minne utsätter henne för en bestraffning så hård att hon inte står ut men flyr ut i öknen med gravid mage och allihop. Sara hade skickat Hagar i säng med sin man Abraham. Fast när det blev barn av det, då står Sara inte ut. Hagar har bara lytt order. Och ändå blir hon straffad. När resultatet av sängkammarövningen blir det som väl var syftet med allihop. Det är inte rättvis alls. Och fara Abraham ärligt talar. Hur menlös får man vara, alltså för husfredens skull? Man får lust att säga som Stefan Löfven: det är inte okej. Fast det var kanske inte heller så roligt för Sarai. Att bli utsatt för andra människors svek är en prövning. En svår prövning. Som kan få en att tvivla på allt som man trodde var sant. På det som gav en mening. Det är en prövning som kan leda in i den allra värsta frestelsen. Nämligen förtvivlan. Att tro att man är ensam och övergiven inför världen. Kan få en att tycka att det var mycket lättare, nästan skönt att bara ge upp. Hagar, hon håller på att ge upp. Hon håller på att ge efter för den frestelsen. För hon ger sig ut i öknen, i törstens och dödens land. För att det kändes lättare än att stå ut med Sarais bestraffning. Men Gud såg henne där och sände en ängel med bud om att det var värt mödan att fortsätta för livets och för barnets
och för framtidens skull. Att livet är orättvist, och det tycker nog även Sara. För varför fick inte hon bli med barn? Varför skulle den där lilla flicksnätan direkt få det som hon, Sara, önskade sig mest av allt på hela jorden? Och som hon säkert bett om i många långa år. Orättvist! Jag skulle tro att Sara kände sig orättvist behandlad av hela universum och av Gud själv. Vilket är ett mycket jobbigt tillstånd att befinna sig i. En riktigt svår prövning. Och i det läget, ja, då faller hon för frestelsen att bete sig riktigt elakt och aggressivt mot en medmänniska som inte kan försvara sig. Det är inte okej, Sara. Nej, nej. Fast så mänskligt. Att ibland bli utsatt för det som känns orättvist av ens medmänniska eller hela tillvaron, det är tyvärr nog en del av livet. En farlig del, för den så lätt kan leda in i frestelsen att förtvivla eller förvrida oss till någonting vi egentligen inte vill vara. Det finns bara en enda sak som är bra med en sån prövning. Och det är att man vet om att man är satt under press. Man vet att det här är inte bra. Man vet att något är inte som det ska vara. Fast det finns ju andra sorters frestelser. Sådan som vid första anblick kan verka totalt ofarligt. Men sen ändå visar sig dra en bort från livets och kärlekens källa. Mot det som förvanskar den du är längst in. Och leder dig in i meningslöshet och förtvivlan. Och för att lära mer om den sortens frestelse så får vi följa med Jesus ut i öknen. 40 dagar hade han fastat där. Siffran 40 är förresten inte tillfällig. Det är ingen tillfällighet. För den ska få oss att tänka på det judiska folket. Hur de i 40 år vandrade runt i öknen. Och endast överlevde. För Gud från dag till dag gav dem vad de behövde för att överleva. Inte mer, men inte mindre heller. De kunde inte planera någonting, och det vet vi hur jobbigt det är. Men Gud var med dem hela vägen fram. Nog om 40. Jesus hade alltså fastat i 40 dagar. Men till slut, ja, då blev han hungrig. Ja, det kan man ju förstå. Det är lång tid att fasta. Och då, när han är totalt utmattad, kommer djävulen och säger: om du är Guds son, så befall att stenarna där, de ska bli till bröd. Spontant så kan man ju tänka, men det där låter väl som en jättebra idé. Kan man inte få riktigt bröd, kan man väl istället få något som egentligen är en sten, att bli till något som man kan äta, så är det väl bättre än ingenting. Och ingen skulle ju veta om Jesus där ute i öknen fixade lite mirakelkäk till sig själv. Men han skulle veta själv. Han skulle veta om att han hade brutit mot att vara fullt mänsklig. Han skulle veta med sig själv att han inte hade varit den han borde vara.
Och för han är Jesus, ja, då hittar han ju kraft att avvisa djävulen. Han tänker minsann vara människa på samma villkor som alla vi andra. Utan privata mirakel när det kärvar till sig. Han tänker precis som israeliterna i öknen och alla vi andra. Lita på att Gud ser oss och Gud vill oss och varje dag ger oss det vi behöver. Inte mer och inte mindre. Jesu frestelse att när det känns ohärdligt, osett av alla andra, göra bröd av sten. Det är en varning till oss allihopa. För vi varnas mot att göra saker i vår ensamhet som inte stämmer in på vem vi vill vara och vem vi är. Åh nej, jag tänker förstås inte på fjantigheter som om man petar näsan eller klipper naglarna i soffan. Det är inte sånt jag menar. Jag menar sådana saker som kan förstöra ditt förhållande till andra människor. Och till dig själv så har du plötsligt fått skämmas för dig själv. Och inse att hoppsan, nu är jag inte längre den jag vill vara. I vår corona-isolation så är det lätt att försöka bryta tristessen med saker som i stunden verkar jättekul. Men på sikt bryta ner. Typ flaskan. Eller nätpar. Eller de här förfärliga nätkasinon som verkligen förstör livet för ganska många fler människor än man tror. Den väg du går alena, går bort ifrån dig själv, skrev Per Lagerkvist en gång för länge sedan. Och det är verkligen sant. Det är mycket svårare att komma ihåg vem man är om ingen annan ser vad man gör. Och påminner och stödjer och förväntar sig att man ska bete sig bra. Filosofen Kant, han säger ju att man i alla situationer ska bete sig så att det man gör skulle kunna bli en allmän lag för den som befann sig i samma situation. Vilket är en mycket hög ambitionsnivå. Men vi kan kanske nöja oss med att uppmuntra varandra att vara helhjärtade. Likadana i en rum och med andra. Och alltid försöka bete oss så vi kan se oss själva i ögonen och även vara medmänniskor utan skam. Och om det fallerar, prata med varandra och lita på Guds nåd. När första frestelsen inte bet på Jesus så försöker djävulen igen. Jesus ställs högt upp på tempelmuren och djävulen säger: om du är Guds son så kasta dig ner. Det står ju skrivet. Han ska befalla sina änglar och de ska bära dig på sina händer så du inte stöter foten mot någon sten. Med andra ord, djävulen vill att Jesus istället för tillit till Gud ska agera utifrån övermod. Som om han var den enda människan i hela universum. Och Gud verkligen inte skulle ha annat för sig än att rädda honom. Attityden påminner ju lite granna om alla som glatt utsätter sig själv för smittorisker. I övermodig förvissning om att ingenting kan drabba just dem. Och någonstans förstår vi ju alla lockelsen. Och jag tror inte det finns någon i detta land som inte är ordentligt less på alla restriktioner. Jesus avvisar förstås uppmaningen till högmodig självcentrering. Och djävulen drar fram sitt kanske allra finaste kort.
frestelsen till makt. Fast den frestelsen, den får jag prata mer om en annan fastedag. För i år så är det nog faktiskt så att vi är fler som plågas av känsla och maktlöshet och brist på kontroll. En folk som kämpar med frestelsen till dominans och maktmissbruk. Så låt oss istället knäppa våra händer och be. Gud, du är nåd. Du är kärlek. Du är barmhärtighet. Hjälp oss. Antingen vi prövas av motgångar eller orättvisor. Eller på annat sätt har vilat oss in på vägar som leder bort från dig. Rädda oss från förtvivlan. Hjälp oss genom missmod. Var oss nära, nu och alltid. Amen. Låt oss bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Nu ska vi sjunga psalm 229. 229. Thank you.
oss be vår överlåtelsebön. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. De svaga lika väl som de starka. De sjuka lika väl som de friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Harry Gustafsson. Låt honom växa i tro. Välsigna och bevara honom och hans familj, nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Barbro Ingegärd Bärneling, i en ålder av 93 år, 5 månader och 7 dagar. Gullmaj Birgitta Björkander, i en ålder av 86 år, 9 månader och 26 dagar. Kerstin Hildegard Eklund, i en ålder av 88 år, 2 månader och 10 dagar. Ulla-Britta Engström, i en ålder av 85 år, 11 månader och 23 dagar. Gun Inger Marianne Lindberg, i en ålder av 87 år, 1 månad och 10 dagar. Stig Ove Nilsson, i en ålder av 83 år, 3 månader och 23 dagar. Alf Inge Roland Nilsson, i en ålder av 63 år, 5 månader och 23 dagar. Leif Bertil Anders Ottersten, i en ålder av 72 år, 7 månader och 9 dagar. Per Anders Persson, i en ålder av 54 år, 8 månader och 13 dagar. Joakim Björn Olof Skansen, i en ålder av 32 år, 0 månader och 7 dagar. Stina Maria Solberg, i en ålder av 89 år, 1 månad och 14 dagar. Helena Anja Kulliki Wahlberg, i en ålder av 85 år, 3 månader och 13 dagar. Allan Helge Weiberg, i en ålder av 96 år, 2 månader och 26 dagar.
Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Låt oss be vår litania. Evige allsmäktige Gud, som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss.
kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont, i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus vår Herre. Låt oss be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss och utsätt oss inte för prövning. Utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Öppna era hjärtan och ta emot välsignelsen. Herren välsigna er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi sjunger psalm 137. Ooh.